Vissa dagar stannar kvar, som att bilderna etsat sig fast. Tiden stannar, allt vi har är en känsla av uppgivenhet. Denna kyla och all denna ondska, vem kan ta sig rätten släcka ungas liv? Alla människor längtar att bli sedda, men är vi beredda lyfta våran blick? Om det finns något svar på all rädsla som vi har, är det kärlek, mera kärlek. Om vi alla tar alla chanser vi har kvar att ge kärlek, så visa kärlek idag. Så vad gör man när det känns som att allting har gått till en gräns? Om vi låter våldet gro, då förlorar vi tron på allt gott. Aldrig mera får vi stå och se någon stjäla våran tillit, skrämmas att bli tyst. För om rädslan tillåts att slå rot, när hatet blir ett hot, kan vi inget sätta emot. Om det finns något svar på all rädsla som vi har, är det kärlek, mera kärlek. Om vi alla tar alla chanser vi har kvar att ge kärlek, så visa kärlek idag. Man tänker att det händer inte här, för att härda ut och få fly en stund, slippa se hur allting är. Men hur länge kan man skydda sig från att se situationen som den är? Hellre blunda och glömma en stunden och se det onda finns så nära oss. Visa kärlek, visa vägen.